slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så släng din bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, häng inte på så släng din bara i. Ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma igen. Skating lackar, ja. 1, 2, 3 sauna.